unlimited. Lägg nära. Rakt framför mig. Gilly. Han är ute. Han är inte Gilly, det finns en till. Gilly är ute. Uppfattat. Ja, så. Vi kommer. Ja. Hej. Ligger den där? Nej. Släng den här. Det här är ju bara sån spetstrux. Har du säker med? Ja. Gött. Då är du sista man. Och vi har Viktor först och Elin efter. Ja, säker. Vart ska vi ta vägen? Alltså vi är bara spetsar. Så bara, så vi ska bara in i huset. Oh, man.
Nästa hus. Ligger den här till höger. Okej. Jag hade för mycket moment. Jag kommer att ta. Det var sjukast. Okej. Okay. Hur är det då? Japp, nu har vi en ner till höger här. Ett, två, tre, då. Fyll på! Träffat! Alltså jag har inte träffat, du är träffat. Vem då? Tycker de att jag är odödlig? Tyckte du att jag blev träffad? Nej, det tror jag. Ja. Jag är här. Träffat! Alltså, jag har bytt mag. Nu kommer alla vara i staden, nu vet du va? Jag tänker. Vänta. Det här ser bra ut. De kommer vara i huset. Det är blåa. Blåa här. Kolla in här vänster. Sitter någon inne i huset tror jag. Träffat! Träffat! Ja, jag tänker första huset in egentligen. Där i min. Ja, typ så. Jag har fem skott. Okej. Fram där, ja, in i skogen. Ta han till höger. Game!
Bra jobbat. Bra jobbat, Niklas. Grymt spelat.